Vad händer? Vad händer? De blinkade pilarna, man ska gå till dem. För du ser i vänstra hörnet där uppe att Tina går ner. Ja, jag håller på att dö. Och så försvinner, så två stycken måste laga. 3, 2, 9, 3. Så lagar de där, annars där, men vi fixar dem. Tack Toppe. Jag prövar dem. Kom igen Barbie, låt oss bästa. Jag låter den här slime. He's back. Hej! Jo, de är med, de är hella med. Varför dog du? För att jag vart dödad av en sån här, Oj, oh shit! Det var inte meningen, okej? Ja, den hade en rus. I roll the hope, fällar du. Inner beauty. Nej! Nobody wants to see your inner beauty. Eller, men du nog åker om en X-ray. X-ray. Ska det gå så långsamt? Vi kan bli räddare tills vi har en cobblestone generator. Yes, vi kommer! This is a certified cum zone. No. Alltså, varför ringde du mig en gång och bara spelade upp det ljudet? Jag blev jätterädd. Vad har du den där på? På datorn. Vadå på datorn? Vad har du, en sån här soundboard? Yeah. Typ. Jag kan göra så här. Why are you gay? Jag har över lampan. Ja. Det låter bara spooky här inne. Ni var på vinden typ. Ja, kom här. Jag är sådär nu. Jag kommer uppe. Du ser, jag lyser mot trappen. Jag tappade bort det här. Vad ska du lyser? Jag trodde Bill dödade mig, alltså. Holy shit. Nils, hur kunde du? Can you move? It's the beauty of nature, guys. I'm gonna kill it. Wow. Träffar du mig i min hand så måste du döda mig. Lösa min gåta. Hit me. Jag är här. Han är död! Ta med! Öj, ta en spikklappa, fuck yeah. Vad gör de här inne? Jag vet inte vad de håller på med, de här. De drar! Kan de dra? De stänger den här! Ja, vi mutar här. Hej, vi fick pengar. Men vänta, nu kommer det bli... Det där börjar funka, va? Okej. Är det? Jag är jävligt bara. Check this out. Check this out! It's a reason! Oh, nej! Stena var där! Jag hatar att vänta, jag vill se folk. Jag vill inte lägga mig helt trött. Döda Hampus. That's not an option. Döda Hampus hans grejer. Va? Jag tänker att jag sitter och väntar här, för det lär ju komma folk här ifrån. Vad gör du? Hallå? Alltså, det har ni bakom. Äckligt. Det var sen det där var. Alltså, alla gubbar är så fula, så fort jag ser någon så blir jag fan rädd. Alltså, jag har ju faktiskt ett PayPal. Länka ditt PayPal och sen swishar du mig. Lätt. Jag tror inte det är så bra, för då kommer SOS bara, ej, jo, vad fan är det här? Och så kommer jag säga bara, nej, det är ingenting. Och så kommer någon med piqué-bussar utanför, bryta ner min dörr, ta mina barn, hinner dem på knäna, sikta pistolerna, bara, vart har du hett henne? Jag bara, jag vet inte vad ni pratar om, och så skjuter mina barnet. Jag gråter, jag ligger där på marken, helt förtvivlad. De går ut därifrån, två dagar senare får jag en lapp. Jag vet att det inte var du, det var jag. Haha, bitch. Då står det på den här lappen längst nere. Från Telenor. Fucking spänn.
så gör vi det igen. Dra till stan, trolla runt, låt oss parta.